till lammet är det potatis, det är lamm som jag har visat er. Och så ska jag göra den där tartetata. Men istället för att vara med äpple så kommer det vara med lök. Och jag hittar inte de såna i vita. Så fanns bara röda. Så jag tänkte, ja men vi kör på röda då. Om något annat så blir jättefin färg. Jag smälter smör. 2 vitlöksklyftor. Färsk timjan. In. Och honung. Sen när det har smält så kom jag att ge i en gjutjärnspanna. Så jag kommer att lägga det längst ner. Min lök på. Och sen när det blir karamelliserat, jag måste prata lite sakta så det blir rätt. Så kom jag att ha smördeg på och så kör jag nu in så det blir en härlig färg. Allting kan förberedas innan. Och så strax innan gäster kommer eller middag så kör man in i ugn. Ja, så nu får smälta här. Jag kommer alldeles strax tillbaka. Nu har jag tagit fram gjutjärnspanna. Och det som jag har smält kommer jag lägga här. Så. Lök har jag skurit och delat. Och plockat dålig blad. Så. Sen blir det. Det är som att lägga pussel. Man får leka lite också när man lagar mat. Så där. Och det fattas en. Vad ska den vara? Här i mitten. Så. Nu får den koka här tills den karamelliserar. Och sen ska lägga på smördeg och sen in i ugn. Ja. Nu har det blivit härligt karamelliserat. Så jag tar min smördeg. Och lägger på som ett täcke. Och jag tycker att alltså jag skulle aldrig falla mig att göra smördeg från början. Annars jag gillar allting från grunden. Men jag tycker det är så med jobb. Och det finns att köpa. Så lite man håller på att kavla och vicka och kavla och vicka. Så, nu kom jag och ställa den i ugnen. Tills det får sån där härlig brun färg. Till min paj kom jag har sirad grädde som jag kommer att vispa den och servera på topp med lejrom. Inte mycket, bara en liten klick här och där. Nu är det min lektartattan klar. Nu kommer det svåraste att lägga den över den träbrädan. Det måste vara snabbt och smack. Och jag vet inte om jag vill att ni ska vara med. Jag kanske inte är så snabb. Ska vi testa? Så där ja. Så ja. Så häftigt. Ni fick vara med. Jag lyckas. Nu plockar vi bort allt detta. Och när jag låter kallna lite grann. Och sen lägger jag på grädda. Och den där blasket och så. Från blast
från lök. Jag har sparat 2 stycken. Så kommer jag använda till dekoration. Men jag kommer tillbaka när den är lite cool. Jag är som en litet barn på julafton. Jag kan inte vänta längre än att jag kan. Så jag ger min syrat grädda på. Så. Så. Och kom jag och de gröna från löke. Kolla så fint det blir. Så häftig färg. Så. Och lejrom. Där. Den god vitvin, en rosé, blir perfekt.